Först klickar man på utvärdering. Sedan väljer man att skapa ett nytt formulär. Man fyller i namnet på formuläret. Och man väljer sedan skapa formuläret. Sen markerar man formuläret och öppnar det. Därefter väljer man importera. Nu finns det obligatoriska under Maria, så man går till Maria Bergholtz. Och under den så väljer man formuläret för RELDES. Och när man är där så finns det 16 obligatoriska frågor först som ska vara med. Man kan kryssa i dem. Längst ner finns också några frågor om lärare. De ska man också ta med men anpassa dem till den aktuella kursen. Sen kommer det allra längst ner. I alla fall gör vi det enkelt. Vi tar bara med alla frågorna. Kryssar i det och nu har man importerat allt till sitt eget formulär. Man kan förhandsgranska det. Och därefter så kan man fortsätta att redigera. Och till slut så sparar man.